Ja, det med, vi står här efter 3-3 mot Sundsvall. Dina tankar efter matchen? En bitter eftersmak är det givetvis. Vi leder med 3-1. Tycker att det var matchen under kontroll. Så. Gör de ett frisparksmål då är det Hawaii helt plötsligt. Sitt för det sista målet. Men det är surt. Varför tror du att vi släpper in det sista? Ingen aning. Jag ser till målet. Vi ska byta Max Örsjö precis. Jag håller på med honom. Så. Jag ser bara när bollen rullar in så jag kan inte uttala mig om det. Nej. Det var lite annorlunda formation. Berätta lite hur ni tänkte innan matchen. Nej, det var lite så vi vände mot dem där borta. Mycket utav deras spel går via Skulason och eller deras två centrala mittfältare egentligen. Och vi vill ju spela mer än mindre man-man på dem. Och de får ju inte igång sitt spel på det sättet. Skulason är en fantastisk spelare. Man tar ner honom på vänsterbacken och han egentligen styr spelet härifrån också. Så, och vi lyckades väldigt bra med det tycker jag. Det drugga han täckte ytorna bra. Så, de går upp väldigt högt med sin ytterbacka och då får de möta Joel med mycket ytor. Det är lite roligt. Så jag tycker vi lyckades väldigt bra. Det är synd att få två frisparksmål och så målet till slut. Du tycker inte Joel blev för isolerad där uppe eller tyckte han sköttes bra? Ja, det tycker jag verkligen inte. Med tanke på att han gör ett mål, skapar straffen och jag kommer ihåg sista målet hur då. Det var Hörna, eller Björn. Men nej, jag tycker absolut inte att han blir isolerad, utan det finns otroligt mycket ytor att springa på. Han, kanterna framförallt tänker jag. Ja, kanterna, men de går upp högt med ytterbacken och de var livrädda för det spelet. Vi straffade dem 4 gånger uppe i Sundsvall på det, så jag tycker absolut inte att han blir isolerad. Nej. Nu möter ni Varberg härnäst. Vad behöver ni ändra till den här matchen tror du? Nej, alltså vi får rannsaka oss själva. Vi har släppt 7 mål på två matcher och så det är ju därifrån vi får börja. Då hade vi tränat väldigt mycket försvarsspel inför den här matchen. Och jag tycker det stämde ganska bra försvarsspelet också. Men det är svårt att skydda sig mot frisparksmål. Han har en fantastisk vänster och jag har mycket nytta av det. Lycka till mot Varberg. Tack så mycket.